Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. I och med att Kissy, Sveriges i särklass elakaste bloggerska, som hon själv sa att hon var, vände på det här i och med en liten incident där hon blev inspelad av en journalist. Just det. Och efter det blev hon jättesnäll på sin blogg. Så var det flera bloggare som tog efter det här, och ett tag så var det väldigt... Det var väldigt snällt och gulligt i blogg och sådär. Kan man säga, kallar det mesigt? Ja, men lite, fast jag gillade det ändå. För det bidrog till en seriositet som vi saknade. Så jag tyckte det var skitbra. Men nu luktar det vagina i blogg och sådär igen. För det har börjat suna. Så in i bomben. Det är så, det började med att en av Sveriges största killbloggare dammade av en gammal kissig provokation. Mm. Om att man är tjock, om låren går ihop. Mm. Och det här har han alltså kört fullt ut under den senaste månaden, och verkligen pepprat med inlägg och lagt upp bilder och allt möjligt. På just tjejer eller på killar? Tjejer. Tjejer. Och det gick så långt att Melodifestival Aktuella, Molly Sandén, som är normalviktig, reagerade i en tidning och sa att hon får gåshud och knottror på huden av såna här påståenden. Tyckte att han var en idiot. Precis. Och det han gjorde då, det är jättebra. Jag tycker det är bra att Molly stod upp för oss verkligen. Kurviga tjejer liksom. Mm. Och det den här bloggaren gjorde då var att han tog och kommenterade en artikel där Molly sa att hon skulle hoppa bungee jump om hon gick vidare till finalen i Globen. Och sa att han absolut inte, så här såg inlägget ut, absolut inte rådde henne att göra det. För att överviktiga människor kan dö när de hoppar bungee jump. Men han fortsätter kalla henne överviktig, vilken jävla idiot. Ja, men precis. Han sa att han begär råd dig kärleksfullt att inte göra det här för att repet kan gå av. Och det här, så här har det varit lite fram och tillbaka. Vem är han? Jag vet inte om jag vill säga det. Okay. Jag vill inte uppmuntra det här. Man kan säkert spekulera lite, och det gör man säkert redan på Facebook. Men det vi ser ändå nu är att i takt med den här typen av provokationer, det har ökat jättemycket under bloggosfären under den senaste tiden. Och det som gör mig orolig, det är att det inte bara är på bloggen längre. Till exempel den här typen av provokationer. Det blir tidningsgrejer. Står i tidningar. Ja. Men det är ju för att tidningarna följer de här bloggarna också. Absolut, och för att det finns ett intresse. Men vi ser att de lyfts på andra sätt. Ta till exempel Hanna Widerstedt, som gjorde sig känd på YouTube genom att säga att hon hatar turkar och hatar svenska killar och hatar snåla människor. Hon blev headhuntad och castad till Big Brother. Just det. Med över 10 000 sökande. Mm. Vad skickar det ut för signaler till våra kära ungdomar? Mm. Att man ska provocera sig fram. Och detta är jag emot! Kan du här i våran studio berätta om Hanna Widerstedt, eller vad hon kallas? Ja, är på riktigt? Nej, såklart inte. Det är ett skådespel. Och vi har varit inne på det förut i programmet och ni har tagit upp henne och sådär. Det är självklart på skoj. Hon har inspirerats av... Men i Big Brother är hon ju som hon är på bloggen. Ja. Hon går ju runt och spelar 24-7 då. Men det är ju i gårdagens program så fick man i alla fall se en liten vignett som tyder på, där hon står och läser innantill, ja, jag är en mullvad. Men det var aldrig sagt om det är hon som är en mullvad eller om det var någon annan som är en mullvad. Hon läste från ett papper i alla fall där hon stod och sa, jag är en mullvad. Får vi se det, vad det landar i. Det kommer att visa sig om hon är det eller ja, om det var någon annan som spännande, läste. Spännande, spännande. Men jag tycker ändå att vi borde pusha och jobba för att inte höja sådana här typer av profiler. Absolut. En snällare värld enligt Daniel Paris. En snällare värld enligt mig. Peace and love and ecstasy. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.